precis pausa lite och vädra ur värmen. Det är riktigt varmt här på vägen upp. Jag kommer inte ihåg vad toppen hette. Nieras, typ något sånt. 1400 meter någonting. Så molnen så är riktigt lågt. Men jag går här och får så himla mycket fina tankar alltså. Så här ser jag ut. Vad heter det? Nej, men jag kan tänka mig att det är fler och fler. Vissa som hör det här vet ju garanterat om det. På vilket plan? Det är en annan fråga. Spelar ingen roll egentligen. Alla är på väg till samma mål i alla fall. Och vi hjälper ju varandra dit. Det är det som är meningen. Jag ser om det går att köra en liten video här samtidigt som jag går. Planeten håller ju på att genomgå en extrem förändring just nu. Som säkert många vet. Går inte att undvika det. Och det är ju ingen slump direkt. Som jag skriver och pratar om en hel del. Men som jag känner att jag bara vill prata mer och mer om. För att det är så himla viktigt. Är ju att det är ju ingen slump. Det är ju... Vi blir ju medvetet uppväckta av skaparen. Hur konstigt det än kan låta. Men så är det i alla fall. Och förmodligen så kommer... Ja, kanske inte alla. Men inte omöjligt att det blir så. Men extremt många i alla fall kommer bli medveten om det. Och det är därför väldigt många känner motstånd i den här tiden. Och det är sjukt många som mår dåligt. Ja, man hör hela tiden hur människor kämpar hela tiden. Och jag har kämpat extremt mycket. Alltså perioder där jag har varit helt sjukt alltså. Så tror inte att jag är skonad från att må dåligt i alla fall. Det är en sak som är säker. Jag har mått extremt jäkla dåligt. Det är bara mina närmaste som vet det. Men om man ska upp till toppen. Då ja. Alltså det går inte att komma dit utan lidande. Lidandet är det som får oss att vakna upp. Och liksom sätta åt sidan vårt ego. Till slut. Så att vi kan förstå att vi är del av någonting större. Och tyvärr så måste det vara på det viset. Att det är lidandet som knäpper hål på den bubblan. Men jag skulle i alla fall vilja att folk slapp lida så mycket som jag har gjort för att komma på de här sakerna. Så om man är beredd att ta emot det jag säger så kan det underlätta extremt mycket. För jag kan lova att jag har kommit extremt långt i medvetandet. Inte för att sätta mig på någon pedestal, absolut inte. Snarare tvärsom. Att ja, men våga vara mig själv. Så att andra ska våga vara det också. För det är ju väldigt jobbigt och läskigt att vara sig själv. 100%. Den som säger något annat. Du, nu är jag helt ute. Jag är fortfarande på leden ens. Bara prata på här så vet inte ens vart jag tar vägen. Nej, men alltså vara sig själv. Alltså,
återigen, jag säger allting med ödmjukhet. Så, alltså, de flesta, tyvärr, de hittar inte sig själv, eller de vågar inte vara sig själva. Alltså innan de ens går i graven, tyvärr. Så det är förmodligen där de börjar tänka på de här viktiga sakerna som jag har kommit på väldigt, väldigt tidigt genom att jag har gått igenom extrema svårigheter. Så jag är verkligen lyckligt lottad ändå som har lyckats vakna upp och förstå det jag förstår idag. Shit. Oh. Och det här fick jag en liten tanke om. Det här är Vattenfalls ställverk. Här nere är, vad heter det, Stora Sjöfallet. Och det är ett nationalpark. Och den här är det Luleälven, tror jag. Den här älven har ju mått bättre förr, om man säger så. Innan de började bygga ut vattenkraften här. Och nu har de, jag vet inte hur många vattenkraftverk, men Stora Sjöfallet ligger i alla fall här borta. Och det ska ju vara så här superkänt och hur fint som helst att besöka. Och det är ju alltså helt fantastiskt. Till och med ännu lite bättre härifrån, tror jag. Med utsikten bland molnen. Vad heter det? Men Vattenfallet i alla fall. 3% av vad det var från början är det nu i alla fall. Så, oj, oj. Så de har ju förstört extremt mycket. Och det här är ju nationalpark och här får man ju inte flyga med drönaren. Och det försöker jag respektera, så jag har inte gjort det. Men man kan ju undra, hur har de fått lov att göra det här då? Snacka om dubbelmoral. Känner jag, det är så här extrem dubbelmoral. Så ja, det var det i alla fall. Men tillbaka till det här viktiga. Shit alltså. Vart är ledarens? Så här ser det ut nu. Men jag får chansa då. Får chansa. Gå på lite magkänsla. Den där magkänslan alltså. Det var det jag skulle prata om. Magkänslan som alla har. Som alla vet. Som alla pratar om. Bara magkänsla, magkänsla. Lyssna på magkänslan. Alltså hur kan ens magkänslan existera? Alltså har folk ens tänkt, hur kan en magkänsla existera från Big Bang? Hur kan Big Bang göra så att allting bara är i symbios med varandra? Liksom, alltså det är så himla ologiskt att det, man kan ju typ lägga sig på rygg och bara garva. Att de har lyckats tuta i oss det. Det är den falska sanningen som blockerar hjärtat mest av allt, skulle jag tro. Eller inte mest av allt, men de ligger långt upp på den listan i alla fall. Men det där förstår man också till slut. Shit alltså, vad är det som händer? Är jag på leden eller är jag på leden? Det gör ingenting. Crazy Balboa, som Anders skulle sagt. Jag har i alla fall tagit med mig pannlampa. Om jag... Klockan är... Vad är klockan nu? Klockan är 2 nu. Så kan det hända att man får gå ner i mörker här sen. Jag vet inte om jag sa det, men det ska ju vara typ 1450 meter eller något sånt där här. Man ser inte toppen här från i alla fall. Oj, oj, oj. Vart är leden? Men ska jag svamla vidare här? När jag ändå håller på att svamla.
kanske hittar tillbaka till leden om jag bara chansar på magkänslan igen. Vad heter det? Jo, jag vill komma tillbaka till det att jag tror att det är sjukt många som mår dåligt. Och det vill man ju inte. Och för att underlätta, det är det jag vill. Jag vill ge vidare ett tankesätt. Där kommer det två stycken bergsjätte. Då vet jag att leden är nära. Här borta. Ska vi se. Det här blir special edition här. De som förstår att det är viktigt kommer ju garanterat lyssna. De andra har väl säkert stängt av i det här laget. Jag ska filma hitåt istället. Slipper man se mig svettas. Vad heter det? Ja, jag är garanterat inte på leden i alla fall. Men det gjorde ju ingenting. Tyvärr så tror jag att de vinkar. De bara, ja, vad håller han på med? Men nu vet jag vad leden är, då kan jag fortsätta här. Tyvärr så, men shit. Ja, jäklar alltså. Det här är ju, är det där toppen då? Då vet jag inte. Dit upp känns ju lite serious business. Oj. Vad heter det? Ja. Tillbaka till allvaret. Det här blir en riktigt specialvideo. Så det är kul att veta hur många som lyssnar på hela. Men vem skulle inte vilja lyssna på hela liksom? Här kommer det ju liksom golden nuggets from the sky. Bara haglar ner. Tar man åt sig det här i hjärta så då kan det bli major förändring till det positiva i livet. Kan lova. För ja, som jag alltid vet när jag skriver så är det så extremt svårt att förmedla det här. Så att det liksom, vad är det man säger? Intellektuellt. Det här är ju någonting som man realiserar över lång, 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 lång tid genom extremt mycket prövningar i sig själv. Experimentera med sanningen, som Gandhi skulle sagt. Han sa så. Gandhi, han sa att han delar med sig av sina experiment mot sanningen eller med sanningen. Och det är exakt det jag gör också. För att komma fram till det jag kommer fram till. Och sen har jag varit med om extrema saker också som jag typ, ja, spelar typ ingen roll om man säger det, för ingen skulle ens tro på det. Förutom de som verkligen känner mig på djupet. Men återigen, för typ 40:e gången tillbaka till trycket här på jorden. Alla håller på att bli forcerad till den plats de är menade att vara på. Alltså, så här har det alltid varit, men det ökar på hela tiden extremt nu. För det, ja, time is precious, om man säger så. Det finns ju en anledning varför jag gör det jag gör. Så om man inte lyssnar på sig själv, på sitt hjärta, och lägger hjärnan och egot åt sidan lite, så kommer man bara lida mer och mer tills man börjar lyssna. För när man lyssnar på hjärtat
så lyssnar man ju på någonting mycket, mycket mer intelligent än vad vi någonsin har uppnått här på jorden. Det var väl ganska ödmjukt sagt. Men i alla fall, om man lyssnar på det, då finns det en väg ut, hur, vart man än är. Hur djupt hål det än är, så finns det en väg ut. Och man behöver egentligen inte veta någonting. Bara att ta mitt ord och lita på det, lyssna på hjärtat och försök inse skillnaden mellan hjärtat och egot. Det är, många tror ju att de vet skillnaden, men jag kan säga det är extremt svårt. Och det kommer och går, det blir starkare och svagare. Så det är någonting man lär jobba på hela tiden, den här kontakten. Men shit, är jag Himalaya eller Himalayas? Kan man ju tro alltså. Ska jag dit? Lär jag inte hinna idag eller? Men ja, lyssnar man inte på hjärtat, då kommer man hamna i prövningar gång på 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 gång igen och igen och igen och igen, tills man undrar om det är någon som driver med en. Men allt det är för att man ska vakna. Det är någon som försöker kommunicera med en hela tiden. Och tror du inte det? Nej. Då vet du ju vad som väntar. Då är det bara mer prövningar, mer prövningar, mer prövningar. Jag säger ju inte att prövningarna kommer försvinna. Men med det här tankesättet så kommer prövningarna bli en aning lättare. När man förstår. Ja, verkligen. Så man kan, ja, smälla av, vad fint det är. Vad är fint, det fick man gå lite off track också. Här. Tra-la-la-la-la. La-la-la-la-la-la-la. Nu ser jag leden, här är den. Here it is. Mainstream. Leden. Nu var jag ute och surfade lite här på off track leden. Men man vet alltid att man kommer tillbaka till tryggheten igen. Och det är en cool grej också. Att när jag är ute och reser, det är helt magical. För mitt tankesätt är ju att jag vet att jag vet inte bäst själv, så går jag bara på min känsla, vilken brukar vara väldigt, väldigt bra, så brukar det bli så här. För jag planerar ingenting. Det enda jag skulle planera med den här resan, det är att jag ska hälsa på världens finaste Anders i Gällivare. Och när jag ändå är här så tänkte jag att då måste jag besöka Sarek och de här fina bergsområdena. Men du, här är rätt coolt det också. Så ja, här har de till och med lite information. Vad heter det? Så, jag har inte planerat någonting. Jag vill träffa Anders innan det blir vinter. Och sen har jag bara go with the flow hela tiden. Bara, sväng höger, sväng vänster. Åk in här. Och så bara, oh shit. Som häromdagen när jag skulle
Jo, det var då tänkte jag så här, undrar om jag ska klättra upp för det här berget. Jag visste inte vart man gjorde det där. Så jag åkte en väg bakom här berget. Och då hamnade på ett ställe där ja, men det var helt magiskt. Så jag bara, shit, här måste man ju paddla. Så jag bara veckla upp kajaken och ja, slängde i den. Sen bara ut och paddla hela dagen och bara fick världens, ja, en av de finaste dagarna i hela mitt liv fick jag. Och då var tanken att jag, ja, leta vart man kommer upp på det här berget. Så det var inte meningen att jag skulle dit den dagen, eller hit. Så då var det paddling och så här helt spegelblankt. Alltså helt spegelblankt. Alltså typ, ja, jag vet inte, spegelblankt i alla fall. Så ja, det gjorde jag det. Och sen, ja, det är bara att skriva lite hur jag tänker. För jag vet ju att det finns någon som är mycket bättre på att veta. Ja, för sig, det beror ju på hur man menar också. Men jag är ju en liten del av det stora. Så egentligen är det ju mig själv som guidar mig själv på ett djupare plan. Så det är som att man lyssnar på sig själv när man lyssnar på magkänslan. Där kom den också. Den kom efter nästan 22 minuter. Oj, oj, oj. Det är nog många som missar den där wisdom-droppet. Så när man lyssnar på magkänslan, då lyssnar man alltså på den allsmäktiga skaparen. Och det är de här sakerna som alla de här ybersmarta filosoferna genom tiderna, det är det de har pratat om allihopa. De har pratat om de här sakerna, men de har använt, alltså, språket. Det krävs en hel del för att man ska förstå orden, att det är mer än ord liksom, när man förstår det på djupet. Så jag tycker att om man använder ganska, ja, för någon som inte är van med det, så använder de ett extremt, eller extremt, men ja, de använder ett komplext språk. Och kanske många gånger gammaldags också, som gör att det blir ännu svårare att förstå. Så då tänker jag liksom att då kan jag börja prata klarspråk bara. Så lyssnar man på det här som jag säger nu och har sagt och skrivit massor om, kommer garanterat prata ännu mer om det här. Känns som att det, ju mer jag pratar om det, ju mer pratas det genom mig. Så det är ju bara att följa hjärtat på det här planet också då. Så blir det bra som det ska bli. Och ja, följer man hjärtat då kan det inte bli fel. För sig så kan det inte bli fel ändå. Det finns ju någon som har en plan för allihopa. Frågan är bara hur mycket man vill lida. Så här kom det en hel del information som kan lätta på allting. För jag kan säga att det som gör ofta att man mår dåligt, det är ju att man är förvirrad. Livet kommer ju inte direkt med en manual. Så är man förvirrad, då blir man ju ofta frustrerad. För att man förstår inte varför saker och ting händer som de händer. Och när man inte förstår det så blir man besviken, ledsen. Alla dessa känslor som kommer då, när man inte förstår hur verkligheten, eller den här världen i alla fall, hur den fungerar. Så ja, ju mindre förvirrad man blir, ju bättre mår man.
ju lättare blir det att navigera livet. Och det är det jag vill förmedla i alla fall. Så att det ska bli så lätt som möjligt för alla att navigera livet. För det kan göra underverk, mirakel här på jorden. För så som systemet ser ut nu, man blir mörkrädd. Alltså, folk är så van med att det är okej att det är som det är. Men det här är inte okej som det är. Alltså, det är inte okej någonstans. Men ja, på något sätt så är det ändå, ja, liksom hela världsbilden är i princip en spegelbild av vilken nivå vi har kommit spirituellt. Så det är inte konstigt många gånger att det ser ut som det gör heller. Även fast det, ja, det är sorgligt när man ser. Och när man ser hur bra man skulle kunna ha det egentligen. Så här vill man ju ha det. I alla fall jag. Det här är i alla fall någonting som verkligen talar till mig. Sen har ju alla sitt eget kall liksom. Så det är det jag menar med det jag skrev sist också. Eller om det var för någon gång sedan. Att det finns ju ingen konkurrens överhuvudtaget. Inte överhuvudtaget. För alla är menade. Alltså alla är skapade av en anledning. Man skapar inte någonting om det inte finns en mening bakom det. Det är helt ologiskt. Och ingenting är ologiskt. Det ska vara logiskt. För det är det ju när det är skapat. Då finns det ju en logisk förklaring. Varför, såklart. Så bara följa logiken så blir det logiskt. Och känns ju för övrigt inte som att jag är i Sverige. Det här känns ju mer som typ Anderna, Sydamerika. Den feelingen får jag. Oj, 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 oj. Nu tror jag det är dags att avsluta den här. Men lycka till med att lyssna på hela den här videon. Hoppas att de flesta orkar göra det. Men annars så var det väl ändå inte dags för det här meddelandet kanske. Så klart, det är det också. Jag blir lite fundersam om det här dit upp jag ska. Men peace out så länge. Här är i alla fall amazing. Typ som man håller på. Ja, man kan slå frivolter i luften bara. Utan att landa. Man bara kör frivolt, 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 frivolt bara. Typ så känns det. Så ha det fint.